De finns överallt i Sverige. Eldsjälar som gör skillnad genom sitt engagemang för ungdomar och idrott. I den här serien berättar vi om äkta hjältar. Jag heter Hanna Ljungberg. Vi lever i en tid då det kanske är viktigare än någonsin att ungdomar har vuxna förebilder runt omkring sig. Inom föreningslivet finns det just sådana eldsjälar som investerar sin tid och delar med sig av sin erfarenhet för att unga ska kunna utvecklas åt rätt håll. Betsson har gett mig möjlighet att hylla en sån person som hjälper ungdomar i Biskopsgården. Nu ska ni få träffa en äkta hjälte. Mitt namn är Hector Valeria, född 1952 och kommer från Chile. Alla tillgängliga tankbilar fick sättas in. Vi hade väldiga problem i området. Det var mycket brända bilar. Det var kaotiskt. Myndigheterna visste inte vad de skulle göra. Och då bildade vi det här föreningen. Vi har över 200 barn som spelar fotboll i Solveig FC. Här kommer ungar och tränar. Här kommer ungarna som är hungriga och äter. Här kommer ungarna och gör sina läxor. Det är det som är Solveig. Hector, han är fantastiskt intelligent, hjälpsam och jag kan fortsätta tills den är lång. Han har tagit hand om oss sedan vi var små. Han är inte bara en tränare för oss, han är mycket större än så. Och kom in nu killar, vi får lite tempo på detta, okej? Okay? Han är en pappa, han är en tränare, han är lärare, han är allt faktiskt. Så. Det jag brinner för de här ungdomarna som har en väldigt svår väg att gå. Vi kan inte fortsätta svika dem. Vi har gjort redan alldeles för länge. Hector fick medalj av polisen för att han är oerhört drivande här i stadsdelen. Han medverkar till en ökad trygghet genom det han gör. Han är här både dagtid och kvällstid och hjälper ungdomarna till någonting bra med deras liv. Så att jag är oerhört tacksam för att Hector finns här i stadsdelen. Ekonomin är det största problem som vi har i området. Kanske 20-30% av de som bor i området är arbetslösa. Och sen ska de köpa fotbollsskor. Och sen ska de köpa fotbollskläder. Och hur skapar du en identitet med ungarna som går med en strumpa som är röd, den andra är blå och en tröja som är smutsig? Du skapar ingenting. Hector har ju fått bort väldigt många människor från gatan och istället hit. Istället för att mamma ska ringa och ställa frågan vart är det någonstans så vet hon att jag är här och spelar fotboll. Hon vet att jag är här och blir starkare. Och vet att jag är ett steg närmare att bli ett fotbollsproffs och så vidare och så vidare. Många av de här ungdomarna i klubben som idag sitter fängslat eller är döda. Det gör ont att det har blivit så. Vi alla har ett ansvar. Om det händer ett mord, då känner du att du har misslyckats också. Vi vill ge ungdomarna en framtid där de kan känna sig stolta över. Det är det som är det viktigaste för Solveig FC. Fotbollsstjärnan Hanna Ljungberg dyker oväntat upp i Biskopsgården för att överraska Hector. Hanna Ljungberg är en av Sveriges allra främsta fotbollsspelare med 187 mål på 201 allsvenska matcher. Redan som 16-åring uttogs hon till svenska landslaget och under sin tid i Umeå IK tog Hanna Ljungberg 7 SM-guld på 9 säsonger och dubbla Champions League-titlar. 2003 spelade hon hem ett VM-silver och blev utsedd till världens tredje bästa fotbollsspelare. Hej. Hej. Hej, jag heter Hanna Ljungberg. Tjena, hey. Vad roligt. Hej, jag har hört jättemycket gott om dig och Solveig FC. Ja, jag har träffat en massa med kända. Maradona, Pelé, Beckham. Men aldrig har haft en spelare här i klubben. Det är svårt. Det känns jättekul att få komma hit och få se hur ni har det. Det kändes helt fantastiskt. Jag blir rörd jättemycket för att
Det kändes som en bekräftelse på att det du gör är rätt. Efter att minst 40 skott har avlossats ligger två personer döda. Och här blir det sån skottlossning. Flera av de killar som blir skjutna var och tränade fotboll med mig en timme innan. Okay. Och sen de sa till mig, ja Victor, vi ska iväg för att vi ska se på Champions League. Efter det ringde telefonen och berättade om att det har hänt det och det och att den och den killen är på sjukhuset. Och, det var en stor sorg. Alla känner att det är en hopplös situation. Jag tycker inte det. Alla pratar om den som dog eller den, det är ingen som pratar om den här mänskliga värme som finns i området. Vi måste ta vara på den delen för att vi ska kunna nå fram och se till att flera ungdomar kan fortsätta med sina drömmar. Mm. Det skulle vara fantastiskt fint. Ja, det hade varit underbart. Det är det jag önskar mig och det är det jag jobbar för. Ja. Nu är jag sugen på att gå till planen. Ska du gå dit? Ja, vi går där. På fotbollsplanen har hela Solväders samlats för att hylla Hector. Ja, det är bra. Tackar, tackar. Hector, det har varit jätteroligt att få träffa dig och få lyssna och höra dina fantastiska historier. Och du gör ett underbart jobb för alla de här ungdomarna, eller hur? Ja! Så först ska du få det här diplomet. För att du dagligen gör skillnad för så många och skapar trygghet i ett helt samhälle. Och en framtid för de som bor där och här. Du är en äkta hjälte. Grattis Hector! Grattis! Grattis! Jag vet hur viktigt det är att alla kan känna sig med i laget. Så det vi vill ge er nu, det är träningskläder till alla, bollar. Så nu undrar jag om man kan få vara med i laget. Ja! Så jag tycker så här, vi tar de här så kör vi. Ja, vi springer bara, kom hit. Tack, tack, tack. Hej, hej. Diplomet jag fick är någonting som jag kommer att ha på en speciell plats någonstans i klubben där alla kan se det. För det är någonting som jag kommer att känna mig väldigt stolt över sina liv. Det är roligt att se att det Hector gör uppskattas av andra. Jag tycker det är schysst att hela laget fick kläder, speciellt alla barn. Så jag kommer att känna mer att vi är en helt lag. Det var jättehäftigt upplevelse. Känner du någon som är en äkta hjälte? Se till att tipsa oss nu. De finns överallt i Sverige. Eldsjälar som gör skillnad genom sitt engagemang för ungdomar och idrott. I den här serien berättar vi om äkta hjältar.